Okej. Vi ska ha problemlösning. Hur man löser problem. Såna här inte raka ekvationer, men det är problemlösning. Att lösa problemlösning. Okej. Jag går igenom igen. Vi har lärt oss våra addition, subtraktion, och vi är multiplikation har vi lärt också. Och sen vi har division. Dessa ord kommer ni att förstå problemet om ni kan dessa ord. Så allting som förknippas med addition har någonting att göra med summa, sammanlagt. Okej. Så om ni läser det här, summan sammanlagt, så handlar hela tiden om addition. Okej. Man kan säga också mer än, mer. Mer än. Högre än, äldre än, äldre. Jag måste tänka på min bokstavning. Äldre än, okej. Dessa ord har någonting att göra med addition. Okej. Är ni med? Ja. Precis. Vad bra. Och subtraktion har någonting att göra med difference. Skillnad. Och alla motsatsen på dessa. Mindre än. Lägre än. Yngre än. Yngre än. Okej. Det var dem. I multiplikation så har vi dubbel. Vi har trippel. Nej. Vi har gånger. Och vi har produkt. Okej. I division, oftast har vi bara delat på, eller med, och sen har vi kvot. De ord är jätteviktigt att ni måste kunna för att lösa problemlösning med ekvationer. Okay. Frågor, är det någonting som ni vill översätta innan vi fortsätter. Översätta dem som ni inte kan på svenska. Så översätta dem i ert språk. Kan vi lägga bråktal i divisionen också med? Alltså, ja. Ja, det kan vi göra också. Nämnare. Täljare. Det är jätteviktigt. Ja, just det. Okej. Okej, hur man löser den då? Att lösa problemlösning. Det här är inte lag, okej? Det är inte regel. Så naturligtvis ni kan bryta, ni kan göra vad ni vill. Men det är viktigt att kunna följa den här. Den här är inte lag som jag säger nu. Ettan.
Okej, läsa uppgiften och se till att förstå. Det är många elever som läser bara en gång. Om ni förstår inte första gången, ni måste läsa den andra gång, tredje gången, fjärde, tills ni förstår uppgiften. Okej? Jätteviktigt. Rita om det behövs. Om det handlar om rektangel, skriv rita rektangel. Om det handlar om triangel, skriv triangel. Okej? Tre. Fattar ni den där ordet antagande? Nej. Vad betyder det? Antagande. Ja, ni får väl översätta till ert språk. Va? Gissning. Nej, det har ingenting att gissa. Okay. Ett antagande till exempel, kom ni ihåg när jag säger låt x. Vi låter någonting som representerar någonting. Okej. Jag ska ge ett exempel senare. Fyra. Teckna en ekvation. En. Nej, det var rätt. En ekvation. Jätteviktigt att ni tecknar en ekvation. Därför att ni får inte bara gissa. Okej, ni får inte bara gissa, tyvärr. Okej. Fem, prova att lösa. Och sen sex. Se till att svaret är rimligt. Okej, se till att svaret är rimligt. Det är jättesvårt att läsa min handstil. Men det är därför jag säger en gång till. Okej, så det här jag säger en gång till. Det här är inte regel. Det är bara en guide för er. Det viktigaste är nummer ett som jag har skrivit där. Läs uppgiften och se till att förstå. Jätteviktigt. Okej. Och andra som är viktigt är ju trean där, skriv ett antagande. Okej. Och sen teckna en ekvation. Vi ska ta ett exempel. Jag ska bara skriva lite så att det är säkert att jag får. Ni får ingen fel från mig. Okay. Ja, nu kommer det.
Okej, okay. Så här. Summan av tre på varandra udda tal är 69. Vilka är talet? Jag ska titta en gång till om jag har skrivit rätt. Ja. Precis. Fattar ni frågan? Okej, okay. Summan av tre på varandra udda tal är 69. Vilka är talet? Talen ska det vara där. Därför att det är tre. Vi måste addition tre åtta tal för att bli 69. Precis, jättebra. Nu kommer det ordet antagande. Okej. Okay. Vi låter. Vi gissar. Vi låter x, vi gissar inte. Vi låter x att vara det första talet. Okej. Okay. Vad tror ni är det andra talet? Första talet är udda. Så till exempel första talet är 91. Det är en udda. Vad är nästa talet då? 93. Jättebra. Och sen 95. Jättebra. Vad ser ni? Silsila. Silsila. Ja. Precis. Men ni ser att det är plus två. Plus två. Är ni med? Är ni med? Okej. Så den andra måste vara. X plus två. Alla fattar. Så om det här är min x. Det måste vara den här är x plus 2. Därför vi har gjort plus 2 där. Okej. Okay. Den tredje måste vara. Plus 4. Därför att vi har. Plus 2 en gång till där. Vi adderar 2 hela tiden. Den där som heter antagande, inte gissa. Okej. Jag måste leta efter riktiga ord på den i min lexikon på arabiska. Oftast är det samma sak på persiska. Så vi får se. Nästan alla matematiska ord är lika. Okej. Okay. Och vi pratar om summan. Då måste vi addera. Eller hur? Så har vi 3x. Addera med 6 är lika med 69. Nu har vi en ekvation. Om vi går tillbaka där vi har gjort. Vi har sagt vi ska läsa uppgiften. Och se till att förstå. Om man inte förstår uppgiften. Då kan man inte lösa någonting. Då kommer man till den. Ni säger ni ska bara gissa. Men ni ska inte göra det. Och sen vi gör det antagande. Nu har vi tecknat en ekvation. Okej. Okay. Så nu kan vi lösa uppgiften. Därför vi har tecknat ekvation. Det här är jättelätt att lösa. Det är inga problem att lösa. Det svåraste är. Plus 6. 2 plus 4. Eller hur? Så 1, 2, 3. 3x. Och sen 2 plus 4 är ju 6. Okej? Okay? Fattar ni? Ni är online? Ja. Okay. Alla sover. Förutom dig? Ja. Okej. Okay. Förutom då. Okej, okay, då är det 63. Dividerar vi med 3. Dividerar med 3. Så har vi x är lika med 20. Så vårt första talet är 21, andra talet är 23,
Tredje talet är 25. Adderar jag den, det är 69. Okej, då har jag gjort en prövning också. Och problemlösning, det är jättemånga elever som har problem med problemlösning. Det heter ju problem, så det måste vara problemlösning ett problem. Så ni måste träna hur man räknar problemlösning. Okej, vi tittar på den andra. Men hur du vet att första x är 91? Jag har inte sagt det. Till exempel sa jag. Bara att visa till er att den, om det är 91, den nästa måste vara 93. Den måste vara den nästa igen är 95. Jag kan ändra den också. Till exempel x är, vi säger 35. Vad är nästa då? 37. Och den nästa? 39. Så ser ni att hela tiden det är plus 2, plus 2. Eller? Så det måste vara den här x plus 2. Och den här måste vara x plus 4. Därför 35 plus 4 är 39. Men det är bara är exempel. Det är inte de som är i svaret. I svaret är 21, 23 och 25. Jag har använt bara 91 och 35 för att visa vad betyder tre på varandra udda tal. Jag kunde använda 1, 3 och 5. Naturligtvis. Jag kunde använda 15, 17 och 19 eller 29, 31, 33. Det är ingen betydelse vad jag har använt för att förklara. Okej. Okay. Men vilken regel som bestämmer att andra talet ska bli plus 2? Varför till exempel vi gör inte plus 3? Det udda tal. Det udda. Udda. Ja. Är det någon som förklarar vad det är udda på arabiska? Udda adad fardi. Okej. Det betyder att du kommer inte addera med 1. Därför att om till exempel du har 21. Det nästa tal är ju. Om du har 21. Det nästa tal är ju 22. Men det här är inte udda. Det är ju jämnt tal. Så du måste sätta det 23. Och ser du att det är plus 2. Så du måste fatta den här frasen eller uttrycket. Det där som är den där som är nyckelord i det här. Okej. Okay. Vad bra. Okej. Så Per och Jonas är bröder. Okej. Per är 8 år äldre än Jonas. Och deras ålder är 88 år tillsammans. Kanske jag skulle skrivit där också tillsammans. Så hur gammal är Per och Jonas? Det har vi inte sagt att vi ska gissa.
48. Aha. Men vi skulle göra följa den som vi har sagt. Vi måste förstå uppgiften först. Skriv ett antagande och vi ska teckna en ekvation. Okej? Okay? Så vi gör det. Vi gör det. Vi skriver en antagande. Har ni fattat frågan då? Ja, kan vi ja, kanske ni kan också lösa den direkt. Men vi måste först ta en antagande. Så antagande är, vi låter X som, vems ålder är X? Är det Per eller Jonas? Jonas är äldre. Okej. Okay. Det är Jonas. Okej. Okay. Därför vi vet inte hur gammal är Jonas, men vi vet Per. Hur gammal är Per? 8x. Nej. Minus 8. Nej. 40. Om vi vet att X är Jonas, hur gammal är Per? Plus 8, jättebra. Det där är Per. Därför vi vet redan hur gammal är Jonas. Jonas är X år gammal. Okej, okay. Tillsammans. 8. 2X plus 8. Är 88. Nu har vi en ekvation. Eller? Minus 8 där. Så har vi 2x är lika med 80. Dividera med 2, dividera med 2. Så får vi x är lika med 40. 40. Så vi vet att Jonas är 40 år. Jätteviktigt med det är jätteviktigt med enhet. Om det finns enhet. Och den 48 år. Vad är enhet på arabiska? Enhet. Vad är det på arabiska eller persiska? Vi ska titta på lexikon. Vad bra. Wahda. Okej, så om det finns enhet, det är jätteviktigt att ni skriver. Därför att om ni skriver bara 40, det betyder ingenting. Jonas 40 skriver ni. Men 40 betyder inget, kan betyda 40 kronor. 40 stycken. Så om ni ser enhet, så måste ni skriva enhet. Okej. Okay. Vad är Jonas igen då? Nej. Jag ska. Ja, det är okej.
Okej. Hundra sexi, inte tusen. Ja, inte ett tusen. Gånger, tre gånger, det är förkortning. Tyngre än Per. Hur mycket väger Per och Jonas? Mm. Så vi låter. Vi tar en attagande igen. Låt. Kan du lämna själv lite för att prova? Okej. Okay. Yes. Två minuter. Ni får göra det. Två minuter. Jag behöver lyssna mer.
Är ni klara? Ja, jag fick 40. Svar skriver vi här. Vad fick du? 40. 40 vadå? 40 kilogram. Vad handlar 40 kilogram? Det är beer. Nej, Jonas. Jonas är. Det är Jonas. Mm. Som är 40. Och Per. Mm-hmm. Vad fick ni? Nej, Bir är 40 och Jonas är 160. Okej. Per är. Per är. Vad sa vi nu? Vad sa du en gång till? Säg en gång till vad du sa. Bir är 40. Per är 40 kilogram. Jonas är 160. Jonas är 160. Mm. Tillsammans då blir 160. Ja, nej. Ja. Nu jag förstår. Nej, det är fel. Mm. Okej, vi börjar med låt. X är vems ålder? Jonas. Det vi, Bir. Det är Per. Det är den som vi inte vet. Den som vi vet är Jonas. Hur tung är Jonas? Tre gånger. Bra. Hela tiden den X, den som ni inte vet. Den andra vet ni redan. Okej? Okay? Ja. Tillsammans ska vara 160. Så dividera med 4, dividera med 4. Så X är lika med? 40. Så den här är rätt. Mm. Vad skulle stå där? Ett 120 kilogram. 120. Därför är det tre gånger tyngre, inte lättare, tyngre. Okej? Okay? Mm? Ja. Det är några förstått i alla fall. Okej, okay, sista exempel nu kanske. Och jag är säker att ni har jättemånga frågor på fredag. Så... Men vi tar ett sista exempel. Jag säger bara här nu. Adam ska det vara. Förlåt. Så. Adam och Eva väger tillsammans 140 kilogram. Evas vikt är 3/7 av Adams vikt. Hur mycket väger Adam?
2 minuter igen. Är det någon som har fått? Nej. Nej, okej. Okay. Det är lite svårare, va? Ja. Ja. Precis. Vi vet ska inte vi vad ska vi göra, multiplicera eller addition? Eller dividera? Där är det. Nickelord. Eller tillsammans. Så vi måste addera. Okej. Okay. Men vi låter X. Vems vikt är X? Adam. Adam. Så hur mycket väger Eva? 300 delar. Av vad då? Det kan det inte vara att säga 300 delar. Det är mindre än ett kilo. Ingen människa som väger mindre än ett kilo. Kom igen, ni måste tänka på vad. När ni löser sådana här uppgifter, ni måste tänka om det är rimligt eller inte. Hur mycket väger Eva? 300 delar. Men det är ju mindre än ett kilo. Det är inte ens ett kilo. Det finns ingen människa. Kanske, jo. Ni kanske han baby, nu född. Ja. Nej, mitt barn som var nyfödd som är väldigt, väldigt liten, det är 2,2. Alltså 2200 gram. Så 2,2 kilo. Så det är ingenting. Men det står där. Evas vikt är 300 delar av Adams vikt. Där. Det är deras vikt. Okej. Okay. Yes. Och tillsammans. Deras vikt är en hel. Och 300 delar. Och det ska vara 140.
Okej, en hel. Här är en hel, alltså Adams är en hel. Om vi tänker på pizza, det är en hel. Så, hur många den här, hur omvandlar ni till blocktal? Kommer ni ihåg i kapitel 1? Ja, vi ska multiplicera 1 med 7 med 1. Okej. Och sen addition med 3. Precis. Det är 10. Så har vi 10 sjundedelar. X är lika med 140. Vad ska vi göra nu? Vi ska dividera med 7. Multiplicera säger du kanske? Multiplicera, ja. Ja, multiplicera. Precis. Vi har 10x är lika med? 98. Det kan inte vara. 980. Okej. Så dividera med 10, dividera med 10. Så x är lika med? 98 kilogram. Så Adams vikt är 98 kilogram. Och resten är Evas. Men det behöver ni inte ens räkna Evas. Det viktigaste är att ni räknar Adams. Därför det är Adams som de frågar. Den här sista är lite svårare. Så jag hoppas att de är mina frågor. Men jag hoppas att den som ni har i boken, de är inte lika svåra som mina frågor. Så att ni kan lösa dem. Så enligt vår planering, vad är vår planering nu? För nästa vecka är för fredag, så ni skulle ha gjort det här redan. Vecka 7. Sidan 79 till 83. Uppgifterna 103 till 126. Tills på fredag. Okej. Kom ihåg att vi har prov fredag vecka 9. Fredag vecka 9 vi har prov för den här kapitlet. För det här kapitlet. Jag ska bara ta bort den. Jag kommer tillbaka på den. Jag ska bara stoppa in sen.